Han är död som en sten. Jaha. Då får vi skaffa hit en bår och ta honom till en ledig hytt. Och det finns någon som är ledig förstås. Ja, det finns det. Får jag fråga en sak? Ja. Hur gör vi med det här nu då? Hur menar du? Ja, han har ju betalat. Bra fråga. Vi kan ju inte ta betalt för det här två gånger. Vi får försöka ge bort det. Ja. Är det någon som vill ha det här? En räksmörgås och en stor starköl. Gratis. Jag kan ta ölen. Ja,